Hej, jag heter Filip Höj. Jag är på utvecklarkonferensen Aridev 2018. Och jag har sett i de flesta utav talen som på ett eller annat sätt så touchar man på att vi nu går från interaktion mellan människa och maskin till integration av människa och maskin. Och det är ett stort steg vi håller på att ta. Mitt headset är ju bara en liten del utav det här. Den är nu en del av mitt öra, så, men jag har inte den alltid med mig. Och så småningom så kommer vi ha de här som implantat, det vill säga att det blir sjätte sinnen som vi alltid har med oss. Det pratade jag om och satt ner en liten stund med cyborgen Livio, som han har piercat fast i kroppen. Så att han alltid kan känna var norr är någonstans. Och han får en upplevelse av verkligheten och hans plats på jorden som är unik. Det är en del av alla hans minnen som han har. Då vet han precis i vilket värdestöd han stod när det minnet uppstod. Det här ändrar oss människor i grunden när vi börjar integreras med tekniken. Vi blir en del av tekniken och tekniken blir en del av oss. Gränserna blir suddiga. Imogen Heap pratar om hur musikbranschen håller på att förändras. Och där hon står bakom någonting som hon kallar för det kreativa passet. Där man då på blockkedjan kan registrera alla sina rättigheter till musik. Så att när du som artist vill lägga ut någonting på blockkedjan så kan du sälja dina rättigheter via blockkedjan. Du kan göra crowdsourcing via blockkedjan och få tillgång till pengar för att spela in ditt nästa album. Och det här hoppas hon kommer ändra musikindustrin i grunden. Någonting som jag saknar här är ju hållbarhetsaspekten och hur vi kan använda teknologi för att påverka hållbarhet. Så jag hoppas att det kanske blir ett ämne för nästa års konferens. Men att det genomsyrar egentligen alla konferenser. Jag tror det finns enormt mycket vi kan göra som utvecklare och affärsutvecklare och sånt.